All set for the back. God morgon på er. God morgon. Första dagen i backen idag. Det blir väldigt intressant. Jag är dock lite nervös för att som några av er kanske sett på Instagram har ju en ny bräda som jag fick av den här i julklapp. Och jag har aldrig, alltså jag har alltid kört på den första brädan jag har fått. Jag har inte växt så mycket. Är det den enda du har haft? Jag fick den 2013, tror jag. Okej, ja, men det var ändå... Ja. Ändå 5 år. Fan, om inte du fick den tidigare. Ja, jag tror du fick den tidigare. 2010 kanske? Ja. Nej, kan det vara det? Hur gammal är du nu igen? 10 år sedan. Ja, i och för sig, jag började ju åka snowboard när jag var typ 8 år. Så att du fick den när du var 13 då kanske? Nej, 10 tror jag. 10? Ja, skitsam, jag har haft den jävligt länge och nu är det första gången jag ska byta bräda. Jag är inte ens, alltså, jag hyrde bräda i början när jag var 7-8 år liksom. Men sen har jag inte haft höga bräda. Så det blir lite intressant. Emil, du har gjort flera gånger. Så du vet ändå the feeling. Jag bytte, ja. Kom då, Jessie. Nej, jag tycker för mig, jag har bara bytt bättre. Så att jag har bara varit nöjd. Okej. Okay. Jag är lite nervös, men det kommer säkert gå bra. Vi käkar lite frulle. Alla är redo? Redo! Redo! Så, vi ska bara käka upp lite och sen så drar vi. Det här är ju uppvärmningen i alla fall. Ja, för fan alltså. Får man ju att sätta på så jävla kläder. Bra! Ska vi se, en ny jacka. Ja, så jävla vidre är han. Där kommer jag och bara köpte en ny fin jacka förra året. Så kommer han med den jäveln. Så jättefin. Alltså kolla ut det här, vänta. Ja, det är jävligt fint. Wow. Jag fick vara med det. Nej, ska jag visa hur man får med det. Det är så här. Det är ljuset nu. Wow. Är du redo? Ja. Well, let's go. Vi gick upp en liten backe. Det är så jävla fint. Det är galet. Vilken jävla första dag. Det stämmer inte så. Nej. Och min bräda glider bra. Ja, inte. Nej, jag har inte skaffat listkort än, men vi har varit här så många gånger så vi får komma igenom ändå. Det är en knäpp hjälp. Ja. Det är en knäpp. Ja, en. Det var konstigt att jag inte var med förra året. Ja, superkonstigt. Jag åker ungfänd där med Sascha och försöker hitta på grejer. Det är lite grymt. Ja, lite. Jag tror det ligger på typ 40 cm. Okej, okay. Första åket. Jag vet inte varför, jag är jättenervös. Eller man får inte åka första åket, eller hur? Ja, just det. Andra blir det då, säger vi. Är jag asnervös? Japp. Let's go. Ja, här är backen, men vi tänkte dra lite äventyr. Vad tror du? Du har inte varit med här för det här? Nej, inte här, men jag var med på äventyr. Nej, alltså det är ju lite mysigt som sagt. Mycket bäckar och lite stenar som syns och så. Men det känns ändå, alltså det är ju sol. Ja, det kan vara stenigt, vi märker. Det är det här nu man vill ha med någon som åker skidor så de kan dra en på de här transportsträckorna. Åh, jävla! Det enda anledningen varför man vill ha med en skidåkare. Det är garanterat sten här i alla fall. Han gör det.
över det. Ja. Alltså, det är så jävla obyggt. Men det är kul. Kör på fel sida lite nu. Man säger varje år att man ska testa det här hemma. Man ska röpa ur det där. Lägga lite soffan. Lika bra. Vad är det? Det är rosa som finns. Naha, det är ingen aning. Det är nog en lingon. Perfekt efter att pista. Ja, den är helt döda. Men vi är på ett igen efter det. Mm, slut. Wake up! Om ni undrar så är det liksom ett lager av is här. Man fastnar ju så fort man gör det. Ja, kolla här. Ska man... Ungefär en centimeter lager. Då är vi klara. Snyggt! Vilma hela dagen också. Men sluta med det. Jag tänkte inte ens på det. Ja, det var askul idag. Right. Men så mycket kramp vi har fått idag. I låren. Ja. Men det bästa är att vi har 2 meter från backen. Ja. Men du säger, det brukar alltid vara så här. Det brukar alltid vara så. Precis här man bakar i sista åket, då kan man knappt röra sig. Så tar det liksom ändå så här 40 minuter att komma hem. Man går upp och ner och byta lyft och hit och dit. Och nu bara, ja, klar. Ja, vad grymt. Känns bra med nya. Ja. Det är fint. Vad fint. Känner du skillnad? Det glider bättre. Åh, värt. Ja. Nej, den glider mycket, mycket bättre. Frågan är om jag ska typ kanske lägga bindningarna lite mer så. Alltså? Jag tycker det är skönt. Men ja, jag kunde också lite på det kanske. Ja. Den här tjejen mötte oss i backen när vi var klara. Det var mysigt. Ja. Vi är svettiga och goa här. 4 skithögar, eller vad sa du? Gör du med? Jag låter dig ta över. Pax duschen först, snälla. Ta inget varmvatten bara. Vi ska spela ett jävligt roligt spel. Ska vi slå vad heter det? Och det handlar om att man ska slå vad om saker. Och sen så har man pengar och så ska man satsa. Så att... Ja. Vi börjar. Det är bara det. Det börjar vi. Jag lägger 30. Satsar jag. Ja. Och jag vill satsa här. Här får inte vilja veta. Oj, du tror ändå på mig. Va? Eller ja. Det kan vara att man lägger... Man kan ju satsa på att du inte klarar det också. Vill man höra det nu? Jag menar. Kan spelaren säga 4 olika husdjur på ett annat språk? Okej, okay. Cat, dog, horse, and elephant. Nej men, husdjur. Ah, en häst tänker jag, räknas det som husdjur? Rabbit. Ja, ah, det kanske. Ja. Ah. Ja, okej, okay, ska jag säga en till? Ja, ah, säg en till. Hamster. Okay. Va? Jag kan inte. Det är horse, man kan ha horse. Ja, det kan man. Ah, okay. Ja, det räcker. Det är bra. Kan spelaren krypa under bordet med en bok på huvudet utan att boken
fredag då. Lycka till! Hur ska den vara då? Nu är det lite fuskigt för ni har kört detta innan och ni har sett det här momentet innan så att säga. Två försök på det. Åh, jag ska satsa mer pengar. Hoppa. Oh, det är masken! Han måste ju komma, för ja. Det är masken! Han måste komma upp också. Det ser så jävla roligt ut. Nu gäller det att du ställer upp nu, pappa. Åh, oh, jävlar! Okej, men han har klarat det. Nej, han ställer sig upp. Sällskapsresan. Eller vad heter det? Och frivillig golfaren, så heter det. Sällskap. Så avslutar vi den här vloggen. Hoppas ni har gillat den. Ja, imorgon, eller nästa vlogg. Jag kan säga så här, jag är så jävla nervös för imorgon. Så att, prenumerera på kanalen så du inte missar någonting. Så syns vi nästa vlogg. Ja, vad det är. Ha det gött. Hej.